I rött så har vi Öster och i blått så har vi Trelleborg. Hjärtligt välkomna. Sista omgången är igång. Båda lagen är tredje bäst på offensiva fasta den här säsongen. Båda lagen har gjort 12 mål och då räknar vi bort straffsparkarna. Och den där bollen rinner igenom och Bergmark Wiberg är där, men han tar den inte. Liam Olausson. En mot den nu mot Rochester. Mycket snyggt, alldeles lysande. Och det blir en hörna. Ska skruva ut den här bollen. Stenberg möter där inne och här Månsberg. Oerhört nära 1-0 genom Månsberg. Bolltapp. Nu kan det smälla, för nu kommer Westermark i fritt läge. Adam Bergmark Wiberg får en dålig boll att jobba med. Kanske. Här kommer bollen i Westermark, drar till stolpen! Mål, nej! Han gör inte mål där. Bergmark Wiberg. Oj, ja, han hittar Drott. Och Drott gör det där bra. Nästa passning, minst lika bra. Vladimir Rodic har bytt kant och Vladimir Rodic spelar Pavic och där håller han inte den där Kristensen. Bergmark Wiberg, nej, han lyckas inte, var inte rätt positionerad kanske. Här kommer Said, han jagas av Rochester och här kommer mera. Det är Henry Offia, han försöker placera den och den går i mål. En oturlig studs för Öster och Henry Offia har gjort sitt 10:e mål i Superettan. Hans i särklass bästa säsong. Och vilket inhopp! Bergmark Wiberg. Oh, den där bollen tog en väg som de inte riktigt var medvetna om. Och här kommer en till hörna. Adam Bergmark Wiberg. Han ska ju ta sig in i straffområdet nu kan man tycka. Nu kommer bollen upp. Och den där nickas. Och det är inspark. Det är Enqvist som nickar ut till en inspark. Här kommer Drott. Här är Adam Bergmark Wiberg, sista chansen för Öster och Bergmark Wibergs inlägg blir inte bra. Domaren sätter pipan i munnen, matchen är över. Trelleborg vinner här på bortaplan och därmed bryter Trelleborg Östers fina svit här på hemmaplan med 8 raka matcher utan förlust.